Sunny. Hej, hur är läget? Det är bra. Bra, ni är ju kollegor sedan gammalt. Mm. Och ni är också vad man nu kallar kärlekspartners. De är ihop helt enkelt. Yeah. Hur länge har ni känt varann? Fem, sex år. Säkert, ja. Och hur länge har ni varit tillsammans? Ett och ett halvt. Uh-huh. Hur väl känner de här två varandra? Det ska vi ta reda på nu. Vi ska nämna låta dem tävla i rygg mot rygg! Rygg mot rygg. Och det är inte konstigare än att vi ställer dem rygg mot rygg. Och så kommer jag med några påståenden. Får vi se en vit sneaker, representerar då Danny M. Och en härlig stilettklack, det är Linda Pira. Är ni beredda på det här nu? Det här kan ju, har ni förstått vad det här kan innebära för er framtid tillsammans? Jag måste erkänna att jag är väldigt nervös. Okej, vi börjar så här då. Vem är bossen hemma hos er? Jag får ge det inte. Jag får ge det inte. Vem snor alltid täcket? Oj. Vem har sämst filmsmak? Grovt. Vilken är den sämsta film du har behövt se, Danny? Uff, jag vet inte. Jag brukar stänga av dem och sätta på min egen film, för att vara ärlig. Okej då. Vem tar längst tid i badrummet då?